Visa med prövning att x lika med 3 är en lösning till den här ekvationen utan att lösa den. Så jag tittar på vad som är mitt högerled som är 20 femtedelar. 20 delat med 5, det kan jag skriva som 4. Så då tittar jag på mitt vänsterled då när jag då ersätter x:et här då med en 3. Så då får jag 3 adderat med 9 delat med 3. 3 plus 9 det är 12 delat med 3. 12 delat med 3 är lika med 4. Så mitt vänsterled är lika mitt högerled. Alltså är x lika med 3 en lösning till ekvationen. Så. I B här så ska jag lösa ekvationen. Och jag gör på samma sätt som jag började med att göra här i när jag prövade. Jag räknade ut vad 20 delat med 5 är. Så jag skriver här då x adderat med 9 delat med x är lika med 4. Sedan så har jag ett divisionsx här nere. Så jag vill få bort det genom att multiplicera med x på båda sidor. Då kommer x genom x att ta ut varandra. Och kvar här har jag då x adderat med 9 är lika med 4 stycken x. Sen har jag ett x för mycket här så jag subtraherar ett x här, subtraherar ett x där och får då att 9 är detsamma som 3 stycken x. Jag delar med 3 och jag delar med 3 och får att 3 är lika med x. Så svar x är lika med 3 är en lösning.